bisschen höher. Ja. Ja, det finns en mugg till där borta.
Vad sa han den där bottnen var då? En legend. Vad? Ja, vad har det varit gött att vakna upp med Eva på morgonen? Ja, det är mina Robin. Inte Eva, Robin heter han. Så bara, oh, jag vet hur man är. Så bara, vad tur du hade han, annars hade du fan inte kommit hem. Exakt. Men Molle, jag har inte fått en kontakt igen. Ja, ja, vad fan skulle han göra? Du får se den. Han är livrädd. Jag jobbar här. Här var vi! Var vi! Ja,
Vad vill du? Nej, men man får ett gång. Det behöver väl inte. Det går inte att hålla. Och sen är minsta spelaren. Det har man med. Han har inte riva. Ida? Jag är inte Ida. Inte alls. Jag är lite fint. Så får man kanske få. Fan, det man gör. Ja, men så gick det. Det var bara först. Sen när vi tittar med hela matchen. Ja, det är fan. Kolla här! Ami! Nu då! Det är synd. Ja, men Berg gör ju ett jävla jobb i pressspelet. Ja, men pressspelet är en jävla fart. Men det är visst, det gör men... Det är så han! Man ser att det är kul att se sånt spela för Quaison här. Ja, Quaison. Fy fan vad. Det känns bra. Ja, det är bra. Han har fan snutt på pengarna. Det blir ju det att Gudetti är långt ifrån denna anfallsplatsen nu. Ja, du ser ju som Lyssna Lars har varit bra ett tag här med att det är när han får... Han var inte bra. Han var inte bra. Han Nej, han är kvar i Krasnodar. Det var ju Granqvist. Kristoffer som kommer dit också. Tjänar ju så jävla bra just nu. Tjänar ju bara 30 miljoner om året. Värmbol var rätt länge med. Ja. Han är väl i USA nu? Ja. Filma ju här, du ser ju linje. Vad var det?
Jag var lite rolig. Jag är skitdom. Ja, det visste jag inte. Jag kan inte dra av! Men det visste man. Man har hört en mål. Men det är ju det jag gjort. Det är fantastiskt. Men det vet jag inte att det måste vara mer en då. Annars är det ju... Ja, men det är ju, den regnen har ju varit alltid. Det är ju inte, inget nytt. Men det gick fort. Det var svårt att se det. Ja, ah, det var inte så. Jag sa det direkt. Ja. Ja, då. Nej, jag sa det direkt. Att det måste offside. Men det var så dåligt och svårt. Hela det anfallet. Alltså, Jon har ju både Helander och Granen. De är ju så jäkla... Jag gick in och gav dem en etta allihopa på Aftonbladet. En Klasen är jävligt bra. Ja, riktigt. Sen tycker jag han, Kristoffer Olsson, är duktig. Bra spel, bra Martin! Ja, vad tänkt! Kom om in! Det var kul i helgen. Man får alltid skit, man har längre tid. Nej, men hon kom ju med den precis med tåget. Alltså, hon snackade ju bara under spann. Och då var det sista jag sa att jag har allting nu. Ja, ja, det är lugnt. Jag ska ha en första och säga att den här rutan kom. Ja, men den rutan är kvar. Man behöver liksom inte få kvalet för länge. Vi är inte hela dagen. Jag tyckte att han inte hade frågat. Jag tyckte ett spår som det var. Det måste man vara. Gick och räfsade inte. Men det gick så på. Bra, ute! Bra boll, Ville! Bra, Martin! Anken, vi kanske utnyttjar på lördag att med något. Sällan ni. Okay. Vilken möte ni på lördag? Borta mot Torebro. Spela osida då eller? Nej. Han har nog klubblöst. Håll här! Rick! Håll med dig! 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 Han var ändå 2.5 2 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
väldigt speciell. Pappa. Men vi tar på ett tag i det. Han var ute helt själv och jag med. Så vi var på. Jag tror han kunde göra det. Oh, se. Saknar inte Hamrén i landslaget. Men det är ju sällan någon slår de här helgåsten. Ja, nej, men det störde lite stunden. Skit i ryggen, va? Här, Jonna, kasta nu!
Men sen blir det väl 2-2 jag mot Grekland? Ja, 2-2 jag mot Grekland. Ja, men jag sa ju lördag. Ja, jag tror inte. Nej, jag är för helvete. Ja, han skrek. Så du att de sparkade den här snus? Ja, det var ingenting då. Ja, det kan jag antingen med. Men han har, de har ju gjort det ändå bra, de har kontrakterat de flesta spelarna. Så att, inte de, men, så att de bryr sig. Men det var ju sista dagen, annars hade det varit så länge ett år till. Det är en gris. Ja, en ärkegris. Kör, Matt!
Vita! Fiskfonden. Allt möjligt skit i olja eller smör. Ja, sen kan du hälla i kräfärs, du kan hälla i lite grå krydda, lite lök. Ja, man gimmar allting purulet, allt möjligt skit. Purulök är bra. Alltså lök är ju jävligt bra. Och så... Det är vätska i det här. Ja, du får ju en fond av det. Du slipper köpa fonden. Och den blir mycket godare. Då har du den där kräfter och räkstor och sånt med det frysen då. Sen när du börjar ska ha form just koka upp till det. Det känns lite där med skalen dagen efter. Hur då är det? Kan man ta skalen dagen efter? Det beror på om de har varit, i kyl, det är inga problem. Men inte om de har legat i rumstemperaturen. Jag bara stänger. Kan bli fel. Det är dumt att bli sjuk. Vad är han? Jo. Han har tagit andra pengar. Hörs Palle, jag är här.
Nu är det mål.
Har de frågat då hur mycket är det kvar? Det är kvar! Thank you.
Det är inte samma hund. Nej, jag är inte sydöst. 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 Nej, jag är inte från Varberg ner till Högaborg och då, i den. Och den till Hall, de brukar vara lite bättre. Det är just det, kan det vara. Ja, det är jättedå. Så de mackar ju där i den. Ja, men jag har sett att de har varit. De är bra eller bra. De kommer på stabila i tvåan när det kommer. De har riktigt bra. Det var jämfört nog för jämfört träffe. Slå Vredslös. Och sen har vi skjutit på fem dagar där vi är. Det är det bästa för oss. Du måste ställa. Du ska betala 50 000 för att spela i staden. Det är ju 1000 000 kronor. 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 Det är ju 1000 000 kronor.